Luge med avsparken. Går inte 10 meter så vi har frispark då för Erik Lund direkt i inledningen. Kalle Hillesson som kommer dra igång spelet för Erik Lund här. Axel Peters. Det är väldigt statiskt spel emellanåt i vissa matcher och syntes även under gårdagen var väldigt statiskt emellanåt just på grund av värmen. Det sitter ju i kamerateamet, vi har ju skugga över oss här, men ute på plan så är det väldigt, väldigt varmt. Inte ett moln på himlen. Logisk klunga, insättning från Gustav Kärholm. Kalling Smith. Utan till Fredrik Meyer. Tillbaka till Kalling Smith. Bra samarbete de två emellan. Olle Loma skickar ut mot vänsterkant. Det är Isak Näslund. Kärholm. Fördel för Luger i det här läget. Är det för en hög tackling, Monne? Och det blir det också. Har en straff signerat från Ronny Björklund, domare här. Isak Näslund är det som tar hand om den. Ale Loman som trycker sig igenom. Han gjorde ju det där ledningsförsöket mot Stockholm Excels igår och här så gör han också 5-0 för Lugi. Ja, där hade vi det första försöket denna finaldag i Sjumanna SM. Nummer 8, Loman i Lugi gör försök 5-0. Gjorde också 15 poäng igår, Ale Loman totalt. Så uppe på 20 nu i den här turneringen. En av turneringens mest poängstarka spelare. Och den där sparken är riktigt bra också. Så på 22 poäng här. Svårt för avsparkarna, Lugi. Här så får de ändå förbi 10 meters linjen. Och det är Kalling Smith som jagar på. Ludvig Moberg som fick ut den här bollen för Erik Lund istället. Så är det väl Naa som möljer på där. Peters. Bra tackning där från Jason Martens Lugi. Och så är det Yxlund som får straffen med sig. Hillesson sätter fart. Och det gör han ju väldigt bra. Bra tackling å andra sidan från. Det var väl Fredrik Meyer där. Moberg. Det är Hillesson som sparkar. Får med sig den där studsen ändå. Och så är det Peter som lägger ner den där för reducering till 5-7. Får vi se om vi får en kvittering på den här målsparken också. Mitt och mellan stolparna. 7-7 har vi i första matchen för dagen här på bollspelaren. Nummer 11.
Erik Lund kan få fortsatt momentum här. Ut mot högerkant, där är Hillesson. Så är det istället Alleloma som snor. Går mot försök, jagas av Ludvig Moberg, men kommer gå hela vägen mitt mellan stolparna. Har vi ledning igen alltså för Lugi. Vi närmar oss halvtidsvila. Det är just de här startande matcherna på en sån här typ av turnering i den typ av pandemi som vi är i just nu. Att det är väldigt, väldigt tomt på läktarplats med tanke på att just övriga lag passar på att värma upp och ha sitt försnack inför det som komma skall. Det var en liten annan typ av känsla igår på eftermiddagen då mot när det närmade sig att lagen hade spelat klart sina matcher och ändå blev en liten lite liv här uppifrån. Tuna som inte riktigt når den där. Det är ändå mot Tillesson. Moberg. Kalling Smith får tag igenom till slut. Här är Peters. Thomas och Matt. Så har vi dagens första gula kort troligen för en hög tackling och drabbar ju Lugis nummer 13 Oskar Kalling Smith som får vila lite grann i 2 minuter här och en del gula kort igår också, bland annat 2 stycken på Trojan. Det har varit diverse, framförallt höga tacklingar som varit inblandat här. Tuff handoff där. Får vi en ny straff för Erik Lund. Hög tackling igen. Nas. Passar på att gå själv. Hillesson fick en liten lucka. En liten damme också, snygg sådan. Peter som inte riktigt kan hålla den där. Fortsatt spel för Erik Lund på innanför Lugis 22 meters linje. Hillesson. Däremot Amat. Det är Moberg som får den där offloaden. Eller för Lugi försvaret att hålla tätt här nu. Före paus vill han kunna gå till andra med en ledning, men gör man det. Här är Peters, går hela vägen. Blir tacklad, men trots det ett försök för Erik Lund, reducering upp till 14-12. Hillesson på målspark. Så han får in den här också, och den där är faktiskt riktigt bra. Precis innanför vänstra stolpen och där har vi en 14-14 lika läge inför den andra halvleken. Han bara försöker från Exiles. Lugis som också mötte Trojan och förlorar med 27-5. Men vinst för Lugis del mot Hammarby med 19-17. Hillesson är det som dyker på den där. Tacklingen kommer från spelaren nummer 11, Gustav Kärholm. Moberg som är lite sent tillbaka får ändå den där passningen. Levan Kisanshvili. Det är väl Moberg som snubblar lite grann där borta. Och straff då för Lugi. Erik Lund inte riktigt får ut bollen. Loman. Isak Näslund som tar in den där bollen i kontakt. Straff istället då för Erik Lund. Och det är Kisanshvili som sparkar igång det där. Peters. Bra handoff. Ut mot Loke Stenström som har lite yta.
Peter som håller där, så Hillesson kan skicka ut en lugn boll. Men istället straff då för Erik Lund som får ny chans att börja om här. Ser ju mer sällan i 7-manna kontra 15-manna med att man väljer att ta ett inkast på de här straffarna. Det är ofta att spela ut bollen som gäller. Sanchili ut till Nahas som går hela vägen för 5 poäng till Erikslund. Så upp i ledning nu för första gången i matchen, 19-14. Snävare vinkel den här gången för Hildesson som har 2 av 2 på. Ja, försöker gå alltså till och låta Alexander Nahas. För nytillkomna tittare så tittar vi alltså just nu på den första matchen för dagen. Det är playoff-semifinal nummer 1 mellan Erikslund och Lugi, där Erikslund just nu är i förarsätet för spel om femte och sjätte plats. Har en ledning med 19-14 mot Lugi här. Men det är Kärrholm som inte riktigt får fram den där passningen. Istället så är det ju Kalling Smith som är tillbaka i spel efter sitt gula kort tidigare. Kärrholm får inte passa ut den där för var side entry från rucken i det där läget. Hillesson för det, men får kliva rakt igenom där. Jagas en low hand. Ska det bli ett försök här eller inte? Kalle väljer att steppa. Gör det mycket bra. Ytterligare ett försök för Erikslund. Ökar på sin ledning med 10 poäng upp till 24-14. Sätter också den där droppsparken, så upp på 26-14. Nu är vi närmar oss 2 minuter kvar av den här matchen. Får vi lite tid på oss här samtidigt som behöver skicka sin boll från sidan. Hillesson med avspark. Är det Peter som kommer ta den här eller Lohan? Skickar bak den där mot Moberg, men det är istället Meyer som når den där. Tacklas där av just Hillesson. Kalling Smith, Kärrholm. Kärren som den. Det är riktigt Sylvas offload. Och istället då är det Levan Kisanchvili som inte riktigt kommer hela vägen. Har vi ett gult kort i den situationen. Uppfattar inte riktigt för vad. Nummer 6, Emil Nilsson. We have a bit of rock music. Nahas, ut mot Hillesson. Nummer 6, nu är Emil Nilsson som ligger ut och har lämnat. Alltså är det Axel Peters med ett försök för Erik Lund. Thank you.
han sitter också upp på utökad ledning då för Erikslund. 33-14 har vi. Och en frispark för Lugi. Efter att den där avsparken inte gick 10 meter. Så är Lohan som sparkar den där. Kommer han vara först på den där. Och tappar tyvärr den där framåt. Så kommer inte bli något försök. Frågan är om Erik Lundberg vill spela här. Moberg är det som tar upp den. Sätter fart. Sparkar. De är inte så långt ut och där är matchen slut. 33-14 har vi.